Välkomna då till dagens Open Lab som är ett projekt vi driver på Linnéuniversitetet tillsammans med flera partners, där är bland annat Kalmar Energi och Växnet. Vi är finansierade av Tillväxtverket och Europeiska regionala fonden, och vi har också Kalmar region och Kronobergs region med som finansiärer. Med det sagt, nu har jag sagt de här sakerna jag var tvungen att säga, som är bra att säga då, så tack alla finansiärer. Men idag så har vi bjudit in Jonas Vågenberg från Kalmar Energi. Och du är här i rollen som, ja, som Jonas Vågenberg på Kalmar Energi. Chef mätning eller ja, elnät. Elnätschef. Ja. Det låter rätt häftigt. Ja, det kan man ju tycka. Ja. Nej, precis. Så i den rollen då, så ligger det ju också att mäta. Mm. Och vi mäter ju först och främst, hittills i alla fall då, i debiteringssyfte. Mm. Men det ska nog bli ändring på det. Ja. Och det är intressant att du börjar med den öppningen där då, att alltså, nu mäter man för att ni vill ju debitera kunderna. Mm, mm. Och det har varit mycket fokus på den biten, tänker jag, på all typ av verksamhet. Alla som säljer fjärrvärme, el eller att de mäter för att man vill kunna skicka en faktura. Ja. Ja. Mm. Men det skiftar där nu, menar du? Ja, det skiftar där. Mm. Och vi har ju sett stark utveckling, teknikutveckling på inom mätinsamlingen framförallt då. Våra system och våran infrastruktur för att samla in mätvärden har ju blivit modern på riktigt. Och det kanske var 15 år sedan det hände då, men nu som sagt står vi inför ett nytt steg. Ja. Och då blir ju det ni gör här och det som vi tillsammans kan bidra till blir jätteviktigt. Men om vi backar bandet jättelänge sedan, då hade man manuell mätning, då åkte man och tittade man på elmätningen. Man åkte manuellt av och läste av, alternativt så fick kunderna själva skriva på mätkort och samla in. Och när jag pratar med, inte mina kollegor från den tiden finns inte kvar, men när jag pratar allmänt om det här så blir man helt imponerad över vilka avancerade, framförallt tariffstrukturer och liksom prissättningsmodeller man hade, som är kopplade på ett väldigt avancerat sätt till olika tider för uttag och olika prissättningar och sådär. Så det vi gjorde för 50-60 år sedan är på det sättet minst lika avancerat som vi gör idag. Mm. Men det krävde, kan man säga, mer personal? Ja, det var kartotek. Ja. Alltså kort. Små papperskort där man skrev ner allting på. Man samlade manuellt och sen skrev ner och sen så ytterligare manuell hantering för att åstadkomma en faktura då. Ja. Det är rätt fantastiskt. Det är häftigt faktiskt, en teknikhistoria. Så. Ja. Men idag är det väldigt hög automatiseringsgrad inom det här. Och där kan man säga, det är liksom check på det då. Ja. Hur lämnar vi det? Säger att ni har mätt redan, om man säger så, att just för den här första delen då, att, alltså uppkopplade mätare och så, där ligger det, vi pratar ungefär 15 år. Ja, det kan man säga. Ja. Att och det lämnar det manuella. Skulle man kunna säga att det är ungefär den bilden som är på alla elbolag i Sverige? Ja, det är det. Vi är ju väldigt likriktade. Mm. Och bakgrunden här då är ju på den här sidan, alltså för Kalmar Energis del, ett utpräglat lokalnät. Mm. Det här kunderna sitter i lokalnätsdelen av liksom, energimarknaden. Så. För vår del är det 24 000 kunder. Och då är det lika med 24 000 elmätare. Mm. Det vi gör är ju på i ett naturligt monopol. Så det finns ju ingen konkurrent till oss på våran lokala marknad. Vilket ju gör att kunden är ju utsatt. Absolut, så vi har en reglering på vad vi får göra. Och det gör också att det blir hyfsat lika. Över hela landet. Det kan till och med vara lika över stora delar av Europa. I grundfundamenten kring hur till exempel vi ska mäta energin då hos våra kunder. Det ser likadant ut hos för alla elnätsbolag då. Mm. Men då är det ju, för det är också det att vi sitter ju här, vi ska prata om lite nytt och sånt då. Jag tänkte det är alltid kul att börja från början då, men så att man tänker med uppkopplade saker då, så elnätsbolagen har ju, det har jag ju förstått då, att det är ju en ganska
omfattande och stor erfarenhet i just mätbiten, ja, och att ta hand om mätdata. Ja, och vi pratar om även då med kartoteken där, ja, liksom. Precis. Det är ju en förhistoria. Ja. Nej, men så är det. Ja. Och lite olika teknikval där som vi har erfarenhet av. Mm. Och det formar ju nu när vi tar, för vi är precis i transformationsögonblicket till nästa generations mätsystem och mätare då. Mm. Det är de mätarna som ni har här. Mm. Detta gäller återigen, och det gäller samtliga elnätsbolag, ja, i Sverige då. Så det är sammanlagt 5,5 miljoner kunder som, ja, får ny mätare. Då får man också uppdaterat ett nytt näthanteringssystem, man uppdaterar infrastrukturen för insamling. Mm. Och det ligger väldigt mycket potential, mm, i de här systemen. Precis, för nu rullar vi in då, och detta är ju någonting som, ja, som man, om man är en elnätskund, jag menar, mm, de här 24 000 kunderna, ja, mm, både du och jag är ju en av de kunderna också. Då har man ju varit med om att det har bytts en elmätare, ja, i många fall, mm, gissar jag då. Och då kommer det alltså ny utrustning och, mm, det är nya möjligheter. Ja, precis. Och det är lite där, ja, vi är idag, mm, då. Precis, och då är det ju lite, det är lite behov som liksom trycker på underifrån, mm, om man säger då. Så systemet, om man ser systemet, energisystemet som helhet, så vet vi att vi kommer behöva ha ett mer flexibelt användande. Mm. Och till det så kommer ju ändrade beteenden, mm, i hur vi använder energi. Och det kräver också teknik. Och då säger vi nu då för sakens skull att tekniken har vi liksom på ett vis då klarat av. Ja. Vi har utveckling att göra, vi har saker att göra, absolut. Men grundförutsättningarna där vill jag påstå är på plats. Ja. Sen är det beteendena och affärsmodellerna som ska slipas. Ja. Och där vet vi faktiskt att det är en hel del grejer på gång. Vi vet nu att vi byter alla elmätare. Mm. Det ska vara klart till 2025. Vi vet också att vi har till 2027 så ska vi ha ett nytt sätt att ta betalt av våra kunder. Där vi på mycket tydligare än idag lyfter in en komponent som handlar om effekt. Okay. Alltså, ja, hur använder du din el i stunden, mm, kommer kosta. Det gör det vanligtvis inte idag för en elkund. Och det, inte hos alla på Kalmar Energi i alla fall. Nej, utan nu väljer man ju sin huvudsäkringsmanet, ja, och då har man en fast tariff. Ja, det är en grej som liksom gör att vi behöver använda den här tekniken och vi behöver visualisera det här för våra, mm, kunder. För vi vill inte göra det, så att säga, i efterhand, eller måste uttrycka det, via att det står något då på fakturan. Mm. Utan vi vill kunna ge en heads up, så att, ja, säga, till kunden och säga att okej, nu har du det här beteendet. Fortsätter du med det så innebär det den här kostnaden. Mm. Den lösningen behöver vi, och då de förutsättningarna har vi, tycker jag då. Mm. Men vi behöver ha lite teknikutveckling och vi behöver ha tjänstutveckling då från partners och samarbetsföretag och så. Ja. Mm. Och det är ju den där innovationsbiten då, för det är ju väldigt intressant, så att, ja, tekniken här i detta fallet ligger nästan lite före då, skulle man kunna säga, att det finns så mycket som kan göras som inte riktigt är gjort då. Mm. För tittar vi på nu de här elmätarna som vi har i labbet, vi kommer gå in och titta på dem strax, ja, här då, så är det ju att vi kan ju plocka ut en ganska mycket data från den här. Och den datan har ju förstås elbolaget redan. Ja, alltså vi har den samtidigt. Ja. Det är det som är så sympatiskt med det här. Mm. Att det vi samlar in och använder i vårt syfte, exakt samma har kunden tillgång till. Mm. Och kan använda, så att säga, fritt. Mm. Och när vi säger kunden, den här med, då skulle det ju kunna vara att kunden, ett annat företag levererar en produkt som kopplas in på elmätaren, ja, som kunden använder. Och, ja. Och då ligger det nära till hands att också beröra det här som du brukar kalla för flexibilitet då. Mm. Att vid en given tidpunkt, så att säga, antingen använda mer eller använda mindre av elektriciteten då. Mm. Och det är också väldigt viktigt för systemet att vi får igång det sättet. Man kan studera just nu hur volatil prissättningen är på, ja,
elhandelsbiten då, så kan man förstå att, att det finns en stor optimeringsmöjlighet där. Mm. Och det är ju lite, och det här är ju nu ska vi inte liksom grotta ner kanske för djupt i det här då, men jag tänker så här att detta är väl något som just med elpriser mer aktuellt har det väl kanske aldrig varit. Nej. När det är uppe på EU-nivå diskuteras till och med. Mm. Och det är ju lite, alltså, du nämnde det själv innan där, att det är lite läskigt det här. Liksom. Ja, men det är många oroliga... det som händer nu är ju, det blir mycket oro hos kunder. Mm. Och vi får ju insikter dagligen kan man säga, vi som är i branschen, på att det här har potential att bli ganska läskigt och jobbigt. Så det är en allvarlig situation där. Nu löser vi inte det snabbt och lätt med till exempel de här nya mätarna, det gör vi inte. Utan det ligger på längre sikt. Men det är definitivt en dellösning till det, och det är absolut en dellösning för hela liksom, energiomställningen. Mm. Där elektriciteten är ju en möjliggörare. En av de tydligaste, som jag uppfattat i alla fall, möjliggörarna till liksom, att gå över till ett hållbart sätt. Mm. Men vissa delar, alltså det är ju en del av lösningen redan nu med rätt kunskap. Jag tänker att ett sätt, en del av, om jag tänker så här som slutkonsument, om du nu kör med timpris och du aktivt planerar din förbrukning efter de billiga timmarna, så då kan du göra ganska mycket med, återigen då, kanske lite manuella metoder då man planerar. Men den här datan, vi kan ju faktiskt hämta den här konsumtionsdatan direkt från elmätaren, och då skulle man kunna tänka sig att det inte är långsökt att tänka att det går att styra saker lokalt i sin fastighet till exempel, på ett sätt som är nu möjligt då, som var krångligare för då. Vi har ju redan nu flera hundra kunder som aktiverat det här, och där vi tror oss veta att det är deras elbilsladdare som så att säga triggar det här. Och då ligger det ju väl, då är det så att de använder den som en lastbalansering helt enkelt. Mm. Och det är häftigt att det redan har hänt. Men du nämnde det, det var en intressant siffra. För jag hade flera hundra kunder. Och så av de här 24 000 kunderna ni har i Kalmar då, så vet ni hur många det är som använder P1-hoten? Ja, då? Vi vet ju inte exakt i vad. Vi vet att de har aktiverat den. Ja. Och så. Mm. Så Jag är en av dem då. Och vi kanske kan visa sen här vad jag använder min till. Absolut. Spännande. Ja, du hade någon liten bild till, eller? Ja, det hade jag ju. Ja. Precis. Bara för att ge lite liksom, bilden av vad som ligger i det här då. Så det är 5,5 miljoner, bara i Sverige, 5,5 miljoner sådana här elmätare eller kunder då. Och alla de kommer ha den här effektkomponenten i sin tariff. Så ja, det var ju en av liksom, drivkrafterna till att man liksom behöver ytterligare, tydligare kommunicera med kunden. Och den här tekniken kan vara lämplig för det. Det jag ser också att som skulle vara intressant, det är ju om vi som lokal aktör kan köpa nedstyrning, alltså via automation tala om för hur kunden att man ska styra ner helt enkelt. Här i det här området nu behöver ni styra bort viss effekt, och då kan det här sättet också vara intressant. Det kan vara en tillämpbar teknik då. Det som är lurigt där, det är ju att då bygger vi våran drift, och vår drift, att upprätthålla driften i nätet, bygger vi på att den här funktionen fungerar. Alternativet är att bygga så här konventionellt elnät, ringa till en grävmaskin och gräva ner nya tjocka kablar. Istället så ber vi kunderna, eller vissa kunder, att styra ner sin last då. Funkar inte det, om kunderna inte gör det, någonting hänger sig eller man tycker att nej, det vill jag inte, då påverkar det våran drift i ett större perspektiv då, och i värsta fall då så blir det ju avbrott. Och där är ju liksom vi väldigt noga med, för det finns ju ingenting som vi värnar mer än att hålla en väldigt hög tillgänglighet i de här systemen då. Elektriciteten ska fram. Så. Och så det är liksom en extra dimension i det här. Ofta i de här sammanhangen då så blir det lokal påverkan. Man säger, går ditt nätverk ner eller går din tekniklösning ner hemma lokalt i din fabrik eller efter, så blir det lokal påverkan. Här har du då potentiellt att liksom allokera sig upp och bli större påverkan då. Den
har jag mitt huvud med mig mycket och ser en, ingen tydlighet i hur man ska hantera det. Nej, det finns en liten frågeställning. Det finns säkert fler frågeställningar, men den där är, för mig är den, den bär jag med mig. Som men om man tittar på detta ur ett innovation, så jag tänker att... om vi nu ser så här att du har, vi har ju pratat lite innan här nu, så lite har vi hunnit, men om du har ett företag som levererar någon typ av produkt och som använder el, och det gör ju de flesta produkter, då skulle du ju kunna integrera som företag med en ny elmätare. Så att du kan ju faktiskt leverera någonting som inte egentligen var möjligt innan då, annat, ja, det är en integration via elnätsbolagen då, det är klart. Det är klart. Men den är ju lite svår egentligen också kanske. Det är många elnätsbolag och många integrationer. Så laddboxar är väl en sån där typisk grej då? Ja, allt som är lite effektkrävande, det är liksom inte tandborstladdaren vi pratar om primärt kanske, utan allt som är lite effektkrävande. Och det är mycket i verksamheter och i industrin och sådär. Man måste inte bara vara på konsumentprodukter, utan man kan tänka sig kylbatterierna. Det sitter ju ofta som på fyrkantiga burkar på våra köplador och sånt där, va? Det sitter flera stycken liksom. Och man kan växelverka med dem under en halvtimme eller en timme då, och då liksom få tillfälligt frigöra effekt lokalt så att säga, i energisystemet där. Men det skulle kunna tänka sig att det är en intressant affär för Kalmar Energi att samverka med liksom den typen av. Och där finns det inte så mycket idag då, skulle man säga. Nej, det är på gång. Den marknaden är på gång. Finns på liksom större aggregerad nivå, om man säger. Men det är ju när man kommer ut till de här, alltså Kalmar Energi-elnät är ett litet elnät, men det är ju här kunderna finns. Ja. De är ju ingen annanstans än i de här lokala elnäten. Och det är där vi behöver den här, så att säga, medvetenheten och beteendeförändring kring användandet av energi. Ja. Men om man ställer, om man tittar på helheten där, alltså Kalmar Energi, du ser ett litet elnät och den biten, alltså gör ni saker på ett annorlunda sätt än andra elnätsbolag i Sverige? Det var ju lite inom att alla ser ungefär likadana ut och så då, men har ni ambitioner att ligga i framkant i Sverige? Ja, det har vi på vissa grejer. Ja. Det. Vi har några grejer. Vi är ganska små. Så att ligga liksom främst sådär med, alltså, vi har ju Vattenfall och Eon som aktörer. De kan göra grejer på annat sätt. Men det finns vissa grejer som vi liksom ligger på framkant i. Och, så här, datahantering generellt är vi duktiga på. Tillgängligheten i hur taget i alla våra anläggningar är vi också väldigt duktiga på. Sen är det kan vara svårt att driva liksom stora, tunga, så. Och då har vi ju branschorganisationer och andra samarbetsformer. Sitter ju här idag och ser, till exempel. Då är det liksom mycket effektivare och rimligare då för oss. Så. Men visst är vi måna om att driva på utvecklingen. Så. Och visst, det ser rätt lika ut. Elnätsverksamheterna i Sverige, de är rätt lika. Det har ju sin grund i att det faktiskt är ganska så... Det är mycket reglering på den här marknaden. Men om vi tittar på... Nu kan vi så här... jag vet att du pratade innan om den flexibla elmarknaden då. Att det här är någonting som vi kommer få anpassa oss till. Vi kommer behöva ändra vårt beteende då. Både kanske som privatpersoner, men också alltså företag. Så då. Och flexibel elmarknad. Alltså, vad mer liksom, kan du utveckla den biten? Jag ser framför mig att man kanske inte behöver bli inskränkt i sin vardag med att man inte kan få sin kaffekopp just nu, eller att man inte kan få och så vidare och så vidare. Utan det är snarare så att man får vara medveten när man går in i nya typer av användning. Alltså när man kanske köper sin nya värmepump, eller när man byter till sina nya system i sin verksamhet. Så har man det här med sig, och min förhoppning är ju att man redan får den möjligheten presenterad för sig av liksom leverantören av det här nya systemet eller av bilen eller så. Någonstans så går jag kanske naivt, jag vet inte riktigt, men jag borde vänta på liksom att när du köper din värmepump så har du en ruta du kan kryssa i. Du får rabatt på din pump, och sen har de 10 tillfällen per vinterhalvår där de helt enkelt styr ner. Så. Menar, alla bilar och alla värmepumpar, alla laddstationer är ju uppkopplade. Så, och den tycker jag skulle vara attraktiv som kund att få det erbjudandet. Sen kanske inte det, jag kanske väljer att inte ha det då. Men några gör väl det.
Och då det jag vet är att skulle jag som elnäts, alltså i elnätssammanhang då, skulle jag vara väldigt intresserad av att köpa det. Mm. I alla fall. Det skulle vara spännande att sitta med den möten och vara köpare. Just det. Så det kanske är ett exempel då på hur det skulle kunna bete sig när man väl, för oss i privatsammanhang eller för all del på jobbet då, när man har stora elförbrukare då och hanterar så. Då kanske man skulle få kunna lösa det svåra. Ja. Och det är ju det är jätteintressant, för om man nu tänker som gemene man då, så att det är ju väldigt så här att man tänker på energi. Mm. Men nu är vi ju väldigt mycket inne på effekt. Ja, precis. Alltså så här, och inte bara effekt, utan också effekt på vilken tid effekten sker. Ja, och det där är ju fler variabler. Ja, det är fler variabler, och det är lite för många variabler. Ja. Lite för liksom, det är begrepp här som inte våra kunder ska liksom inte vara där. De ska inte behöva vara där. Det är jätteroligt om de vill vara engagerade och kunniga på det viset, absolut. Men vi kan inte liksom bygga upp de här casen på att de måste liksom vara bekanta och hantera de här begreppen. Det är inte det. Nej. Vi måste till syvende och sist hitta affärsmodeller och kunderbjudanden som liksom jag vill inte använda ordet enkelhet egentligen, utan att det ska ändå gå liksom åt, det ska vara relevant då, kanske mer relevant för kunderna. Ändra sitt beteende. Nu har vi ju snackat om hela det här och sånt. Vi har fått en liten bild av hur om man säger så, behoven finns och lite att de här elmätarna rullar ut. Mm. 2025 var datum du sa. Ja. Vi pratar om 5,5 miljoner elmätare i Sverige. I Sverige, precis. Och alltså, hur ser detta ut då? Jag tänkte att vi går in till vårt labb. Ja. Vi har där inne två stycken elmätare. Vi har en Aydan-mätare och vi har också en Landis-mätare. Ja, bra, bra, bra. Och då täcker vi in en väldigt stor del av de här 5,5 miljonernas produkter. Ja. Vill du ge en uppskattning på ungefär vad skulle de här två mätarna, hur många av dem tror du är Landis eller Aydan? Ja, det vet jag inte, men du har ju branschrekommendationerna. Det här står det hur mätaren tekniskt ska vara utformad. Det är samma för alla. Det spelar ingen roll vilket varumärke som står på att mäta. Mm. Tekniskt så är de väl lika. Jag vet inte om du håller med. Att de är lika. Men vi kan visa lite här hur det fungerar. Mm. Men det är inga problem rent tekniskt, alltså det är inga problem oavsett vilken. Men vi har upptäckt att det var inte exakt samma. Där, spännande, så, spännande. Men vi går in och tittar. Det gör vi. Och det vi kommer dema nu då är ju egentligen då att vi kommer visa tekniken. Vad behöver man för elektrisk krets? Hur kan man göra detta själv? För tanken med detta är ju att vi ska kunna ge lite intresse för att man ska kunna bygga den här produkten själv. Amen. Och sen kommer vi också dema lite av de här, du sa de har 100 stycken i Kalmar som ändå har låst upp sin P1-port. Ja. Sannolikt så är det ju någon av de här produkterna vi också har köpt in här inne. Ja, eftersom det inte finns så många. Det är ju inte så mycket. Nej. Så vi kommer visa det också. Mm. Vi går dit. Det gör vi. Ja, då är vi inne i vårt IoT-labb, så välkommen Jonas. Mm. Och här borta nu då så har vi två stycken elmätare. Ni ser också teamet med ingenjörer som vi har här, så David och Mustafa och Audrey. Men det vi har gjort nu då för att demonstrera detta, pratar jag till dig Jonas, men det blir ju till kameran också. Vi har ju en Aydan-mätare. Det här är den mätaren som då Kalmar Energis kunder får ut. Och den här har vi fått från Kalmar Energi. Mm. Och vi har en Landis-mätare som vi har fått från Landis då. Jag har inte data på exakt om de här två fabrikaten, om man säger så, vad de har. Det var jag tänkte ställa frågan till dig innan, men du kanske inte heller vet precis. Mm. Men det vi kan konstatera därefter och frågat runt då är att de här 24 000 kunderna i Kalmar i alla fall, de har ju denna. Och Ion har den här. Mm. Så att i regionen då som vi befinner oss i så har man antingen denna eller denna då. Så kan man säga då, generellt sett i alla fall. Och vad ska man säga om de här? Det är ju då den här putten vi pratar om nu då. Mm. Elmätaren sitter ju ute i ett mätarskåp. Det är man van vid och det går ju att titta på det här.
Förr i tiden kan man säga då, om man ville mäta sin elförbrukning lokalt, mm. det här har jag också gjort, då har man ju en liten diod här. Yeah. Och den blinkar ju då 1000 mm. gånger varje kilowattimme, mm. eller 10 000 beroende på den inställd. Mm. Då kan man sätta en fotodiod där och få ut den förbrukningen. Men nu har man en liten putt på. Den här putten måste man aktivera från elnätsbolaget. Jag har förstått som att de inte är aktiverade på default, utan... Nej. Och det är lite olika där. Antingen kan man aktivera från mina egna sidor så att säga, att man gör det som själv som kund. Eller så ringer man in och får det via kundtjänst. Mm. Det är nog en liten månadsfråga där också. Det kommer nog bli mer likriktat sen då. Och att man gör det själv mm. på sina egna sidor så att säga, och sin elnätsbolag då. Mm. Och den här putten i alla fall då, det som du sa där Jonas, att den här kan vi alltså hämta data från lokalt. Så samma data som går, precis samma data som går då till elnätsbolaget då för debitering och, mm. kan vi alltså plocka ut här. Den här landesmätaren så sitter den här putten på under ett lock på undersidan, men det är precis samma. Och det här är en RJ12-putt på de svenska mätarna. Det är alltså samma typ av kontakt som man hade på telefonjacken. För RJ45 då, det är så Ethernet-kontakten, den har så lite bredare, mm. alltså nätverkskontakt då. Så det är egentligen en liten telefonsladd man kopplar in då. Kontakten är precis densamma då. Och jag tänkte David, mm. vi har gjort några experiment här nu då, eller ja. Ska vi dema lite? Ja, vi kan visa lite hur mm. man läser seriellt ja. Först då framförallt, och sen mm. så kan vi titta på lite vad som finns. För det finns lite olika paketerade mjukvaror ute idag som man bara kan tanka hem och så flasha sitt utvecklingskort med. Och sen, mm. ja, givet då att man också har den kretsen som ja. Behövs. För de här elmätarna, de skickar ut signalen eller all data, så skickar de ut en inverterad signal. Mm. Så det behöver man ja, invertera då. Precis. Och det har man, ja, det är ju de vi kan se här. Vi har lite inverteringskretsar, vi har en transistor här i mitten som gör jobbet. Och så har vi en pull-up resistor. Här är, det här är då samma krets, fast printad här i labbet. Mm. Så den har vi printat ut. Men, hur svårt är det att göra den här kretsen då? Alltså det är ju inte så jättesvårt. Söker man på nätet så hittar man, det finns en uppsjö av olika kretsar. Mm. Vi har skrivit ut den här till exempel. Och den här är också hämtad på nätet. Och här kan man se hur man kan koppla de olika pinnarna till utvecklingskortet som man använder. Så vi ser, här har vi RJ12-kontakten. Då kan vi se vad varje pinne gör. Vi har 5 volt till exempel. RTS står för request to send. Så vill man ha data, man måste indikera att ja, men nu vill jag läsa data. Och vill man alltid ha data, då kan man ju tänka sig att man shortar den med 5 volt. Så den är alltid hög. Den mm. står alltid på 5 volt. Och då skickar enheterna ut data var tionde sekund. Är det på de flesta, men jag är inte säker på om det är alla. Mm. Så vissa kanske skickar lite oftare, andra... Jag tror tionde sekund står i standard. Det står nog i standard. Ja, jag skulle bli förvånad om man har det snabbare. Mm. Ja. Men det är intressant att du säger det. Om vi tittar på komponenterna här då. Mm. Även om man inte är så elektronikkunnig. Nej. Så är det alltså 1, 2, 3 komponenter. Det är 3 alltså komponenter. 2 stycken resistorer och en transistor. Och en transistor. Ja. Och det är för att inventera den här signalen. Ja. Och nu är det så att vi har ju lagt massa tid på, och vi tänkte så här, det här måste vi kunna göra med mjukvara, eller att mm. kontrollen själv kan göra det. Vi har inte riktigt löst den biten. Nej. Än, men vi tror att vi kanske kan. Vi misstänker att man, vi misstänker att man kan göra det, att man kan lösa ja. Det med mjukvara. Ja. Men det vill säga då, och sen mikrocontroller då i detta fallet då, för att vi ska samla in den här datan så behöver vi ha en mikrocontroller. Mm. Det här går att göra med nästan, det går alltså att koppla in en dator, det går att ställa sig med en laptop ute vid sin elmätare och koppla in detta. För det handlar om att vi ska ta hand om en digital signal. Det går att använda Raspberry Pi, och det finns ju många exempel på det. Mm. Det går att köpa, och det kan jag ju tipsa om, för det testade jag göra också. Det går att gå in på AliExpress och köpa en USB till RJ12-adapter. Mm. Mm. Och då kan man koppla in den i en Raspberry Pi. Och då behöver man inte hålla på med elkretsen alls. Då får man den färdig. Och det kostar väldigt lite pengar. Eller så sätter man sig och bygger någonting själv. Ja. Och jag menar, det är inte så svårt. Du nämnde det innan. Det är 3 komponenter. Mm. Lite lödning och sen så... Mm.
Men det här kommer nog garanterat finnas på marknaden snart, den här biten då. Så bli inte rädda för det. Men nu riktar vi oss också mot att man kanske vill kunna göra detta själv då. Men hur ser det här ut då? Vi kan visa om vi kollar på... Ska sätta mig här. Om vi kollar på... Så om vi börjar med koden så är det här all den kod som behövs. Vi specificerar att vi vill läsa seriellt med vilken hastighet. Hur ser formatet ut när signalen kommer? Och sen så anger vi lite andra parametrar, paritet och stoppbitar. Och sen det enda vi gör egentligen är att vi loopar och försöker läsa hela tiden. Och när vi har någonting att läsa så skriver vi ut det. Så det här är väl det första man gör om man vill se att amen, kommer det verkligen ut någonting. Så om vi, jag kan ta och koppla in. Vi kan ta, den här är redan, jag ska ta bort de här grejerna så man ser exakt vad det är vi använder. Så nu använder vi den kretsen som vi har printat. Och nu är den kopplad till Landis elmätaren. Så det jag kan göra nu är att jag, den här använder jag egentligen, nu kan den här helt självständigt köra och så skicka ut all data till egentligen var man vill. Om det är till en lokal server eller någonstans i molnet. Men jag kommer använda det här kortet för att bara debugga. Så det enda jag har det är ground. Så jag kör jord och sen så vill jag köra, ska vi se, RX. Och om vi kollar här nu så ska vi börja få ut lite data. I det här, hoppas att det funkar. Det kommer att funka. Jag testar det. Kan dubbelkolla pinnarna. Ja, vi kan starta med. Och där. Så här kan vi se, det är lite udda format, men det här har ju också att göra med vad det är för standard. Men vi kan se här till exempel hur många kilowattimmar, vad det är för spänning på de olika faserna. Och ni ser ju det säkert en 20 grader. Så den här informationen kan man nu göra egentligen vad man vill med den. För de här korten har ju wifi och bluetooth. Så kan man, vill man så kan man stå nära med mobilen och få över all data via bluetooth. Eller så kan man bara plugga in den här och så konfigurera så att den skickar ut till internet. Man specificerar vilken server och hur. Och sen kan man göra lite vad man vill med den datan. Man kan visualisera den, man kan agera på den. Och det som kan vara intressant att nämna här som vi inte riktigt har gjort, och det är att vi kan faktiskt ta power ifrån den här RJ12-porten. Ja. Och det går att plocka 250 mA. Intressant där är ju att jag tror att det ligger nog innan din egen elmätning. Så att det där har vi lite på då. Det får du bjuda på. Men det är faktiskt så att det är av det skälet som vi har en liten kondensator på den här kretsen i detta fallet. Då, för att den klipper om du tar ut mer. Och det är också så att vi, den här porten, och det är ju rent säkerhetsmässigt då, den kan bara skicka data. Och den är dessutom galvaniskt isolerad mot alla andra kretsar. Så att den är konstruerad på ett sådant sätt så att det bör inte kunna hända någonting med elmätaren vad du än gör på den här sidan. Eller tvärtom. Elmätaren kan ju också gå sönder. Ja. Och då är det bra att ha det isolerat. Nämnde vi hur, alltså när man kommunicerar så kan man bara lyssna och inte... Ja, precis. Du kan bara lyssna. Det går inte att skriva till det här utan det är bara plocka ut informationen. Men det här är vi igen då, så jag har visat ett exempel. Det här är väl det mest primitiva kan man säga, så det är verkligen första steget. Man vill läsa lite data, men om vi kopplar ur den här och så tittar vi på dem. Och så kan vi ta, det här är precis samma krets, men vi kan testa den också. Så här kommer jag bara koppla in. Så det här är spänningen ut. Så vi strömförsörjer kortet. Så både
spänning och jord. Och sen så har vi 3,3 volt. Det här är vårt pull-up. Och nu så är det pinnen ut för kommunikation. Så det är den här bruna som vi får informationen genom. Så nu kan vi koppla in den här. Och den här är faktiskt nyflashad. Så då kan vi se att nu är den igång. Och nu så ska vi bara vänta på att den kommer online. Så den här mjukvaran som vi har flashat det här kortet med gör att enheten först kommer upp som en AP som man kan ansluta sig till och sen konfigurera. Man behöver ange vad det är för typ av enhet. Man behöver ange SSID och lösenord till den APn som man vill använda. Så nu väntar vi bara på att den ska dyka upp här. Så nu har vi väntat ett litet tag, men den verkar inte dyka upp. Vanligtvis så ska det, jag kan väl visa interfacet hur det är tänkt. Att det ska vara på den. Så kommer vi här snart att se att vi får upp en ny AP. Och när vi kopplar upp oss mot den så kommer vi se direkt ett gränssnitt där man kan välja vad det är för enhet och vad wifi och eller ja, wifi, SSID och lösenord det ska vara för att enheten ska kunna skicka ut sin data till. Där ser vi AMS to MQTT. Om vi trycker där och jag har här på andra sidan så kan jag bara för att veta vilken IP-adress den får. Så känner jag inte inne än. Där. Och det här är då gränssnittet. Återigen, det här är någonting som man kan hämta hem. Det här är open source programvara. Så här kan man välja. I vårt fall så har vi en generic ISP32. Och EOT-lab. Här kan man ange vad den enheten ska heta. Som jag trycker på save och reboot och väntar ett litet tag så kommer vi kunna se den här, se vad den får för IP-adress. Den skulle heta AMPS och vi ser att den IP-adressen är... Men du kan inte bara koppla de pinnarna direkt, du behöver inte power, kör en power över. Vi kan testa. Ja, det borde inte vara en problem. Nej, gör så här. Så, så kan vi köra... För det är strömförsörjningen som ställer till det här förmodligen. Så den hamnar i... Det är där du har den här kondensatorn, för annars så blir det som att den går igång och sen så blir det att det blir lite för mycket ström. Ja, ja. Men det kanske bara är denna och då stänger den av sig och då blir det att den hamnar i sådana reboot-läge liksom. Ja. Och det har vi märkt på flera ställen att det blir just den där kondlingen är liksom nog lite viktig att ha då. Det här är den där gränssnitt man får. Det är en liten dashboard med lite olika kort. Realtidskonsumtion, förbrukning senaste dygnet och sen senaste månaden. Så här kan man se, så här ser det ut. Och det här kan man som sagt bara tanka hem. Och så ja, använder man den kretsen som man har antingen köpt eller gjort själv. Och så kan man härifrån börja visualisera data och även skicka vidare den datan till... Ja, men, skapa notifikationer, alerts, eller agera på data. Yes. Mm. Det är lite konfiguration som inte gjorde med vilken pinne och allting och sånt då, men vi kan... Du borde kunna... Vi kan ändra baud rateen till där den ska vara. Det är 8 bitar, ingen paritet och en stoppbit. Och
det är 230 just nu. Jag tror att vi kan köra så. Min fuse är 10 ampere. Har vi lärt oss. Ja, jag tänker att den vet inte vilken pin den ska lyssna på där, va? Mm. Det var i system, tror jag. GPU. Jag tror den är inställd på 16. Jo, R2. Så det är 16. Ah, okay. Ja, okej. Nu kommer den. Jajamän. Nu hittar ja, så här kan vi se. Nu, vi kör ju en fas och vi ser att vi ligger på 232,1 volt. Och sen behöver man ju förstås lite last och sådär för att... Det här måste man ju ha igång ett tag för att man ska kunna se lite ackumulerad data. Men som sagt, så här ser gränssnittet ut och det här kan vem som helst bara tanka hem och så flasha sitt utvecklingskort med och sen köra. Och sen pratade vi om det här med produkter. Det var ju det som vi pratade om där innan då. Att, att det kommer produkter och det finns ju ändå någon som kopplar in saker i sin elmätare redan idag. Det skulle ju kunna vara 100 personer i Kalmar som har gjort det här själv. Det skulle inte bli så förvånad faktiskt. Nej, det är... Men det är ändå, det finns ju lite. Mm. Och vi har ändå köpt, och ska vi kanske inte... Ja, det finns ett elbolag som inte Kalmar Energi utan ett annat elbolag som säljer en Tibber P1 Puls, heter den. Mm. Och det här säljer de från sin egen webbshop. Mm. Vi har köpt en sån. Och den går ju att använda för att integrera nu, främst med deras egna integrationer. Men faktum är att den fungerar ju och även integrera på eget håll också. Ja, man kan peka den lite vad man vill. Ja. Den här funkar och då kopplar man bara in den. Och sen så ser man till att peka om den här till sin egen MQTT-broker. Och då har man fortfarande kvar då Tibbers liksom? Nej, då försvinner den. Då försvinner den då? Så, okay. Så då kan du välja, men så hårdvarumässigt så skulle man då kan tänka sig att den där kan man alltså använda även om man vill ha den här lokala datan. Men det kräver då att du satt upp din egen MQTT-broker och de bitarna. Å andra sidan krävs det ändå att du har koll på de där grejerna lite grann. Mm. Men det intressanta är ju att det börjar dyka upp saker. Och vi har ju en annan... som blir skickad till oss från NodeLedge, ett IoT-företag som har lite sin där smart gateway. Det här är väl en tidig produkt då. Ja, man säger nästan självtryckt. Den är 3D-printad. Ja. Men det intressanta med det här är ju att ja, men det börjar dyka upp saker. Mm. Så att det finns nu företag och går man in och googlar på det här med ha en P1-meter så ser man faktiskt att ja, men det finns de som börjar producera den här typen av produkter då. Och det är ju rätt häftigt. Ja, det... Tänk om värmepumpstillverkaren skickar med en sån här. Ja, men det är det jag tänker. Att de ska vara integrerade liksom. Och det ska vara en drivkraft där. Ja. Och då kanske det är ännu viktigare att det är ett öppet interface på de här. För du kan ju bara koppla in en. Ja. Faktum är att du kan koppla in. Du kan ju läsa flera parallellt. Mm. Det skulle gå. Du skulle kunna ha en port. Men du kan ju inte driva flera parallellt. Nej, det kommer klart. Då kommer strömmen. Även där kommer det bli en integrationsfråga eller att man har en standard eller så då. Som är inte där nu. Så det här är ju våra elmätare. Yeah. Och jag hintade ju lite innan att det var någon liten skillnad mellan. Ja, vad var det för skillnad då? Putten är likadan på bägge. Så man kan lätt bli förledd att tro att ja, men det borde funka på bägge på samma sätt då. Men det vi har upptäckt när vi har suttit med det här det är att den här landningsmätaren då som vi testade innan, där kommer det ut som det ska enligt standarden då, alltså det är helt seriellt då. Seriellt. Ja. Så kan alltså läsa texten och ta hand om den. Ja. Medans IDON-mätaren här, då kommer det ut i Embus. Och det är en ren mjukvarugrej, att du får ta hand om den datan, men det blir i alla fall någon liten extra. De här programvarorna tar ju hand om det. Ja. Så ska man göra det själv så går man på den här AMS Reader i sidan. Den känner av det själv då. Mm. Och det finns färdiga bibliotek för de flesta programspråk och så då. Men det är bara så att man är medveten om att det, även om porten ser likadan ut så skulle det kunna vara så att de här tillverkarna ändå har någon liten skillnad liksom i... Och det kanske är en sån sak som ska... Som ska likviktas där. Ja, det borde det ju kanske då. Ja. Ska vi testa den?
Ja, kör på. Ja, vi kan... om vi bara kopplar in den. Det är alltid lite jobbigt att koppla in på de här landningsmätarna. Så. Nu ser vi här då att det blinkar lite och sen så kan vi... Det här är då vår NQTT-broker och hit kommer nu all data. Så den här är nu konfigurerad så att den skickar till IP-adressen som kör den här NQTT-brokern. Och här, eller om vi börjar här borta, så ser vi att ja, men vi har något som heter Tibber där och det är vår topic. Så allt som den här enheten skickar, skickar den till, eller all data är märkt med ordet Tibber kan man tänka sig. Och sen här till höger så kan vi se lite olika, precis samma typ av data som vi fick tidigare när vi körde serviellt. Så här kan man se kilowattimmar, vi kan se spänning på lite olika faser och så vidare. Ström. Och precis, och det kan vara värt att nämna då att när man har puttat in det till en MQTT-broker då som är egentligen ett väldigt, väldigt bra sätt att liksom samla väldigt mycket sensordata på för att sen därifrån kan man distribuera det vidare då till en databas eller till någon annan typ av tjänst. Men det blir som en väg in där man kan samla in väldigt stora mängder mätdata då. Och enkelt då, och egentligen att implementera alla de här typerna av lösningar då, så att det, yeah. Ja. Mm. Men vi är nöjda i labbet här då. Vi har visat då seriell kommunikation, vi har visat två elmätare och sen open source mjukvara och också det här färdiga kommersiella som har börjat dyka upp. Ja. Och vi får väl hoppas då att det kommer mycket mer roliga produkter på det här. Och det vi vill lämna med det här, alltså den här demonstrationen då, att vi valde att göra på detta sättet, det är ju för att hands-on visa att det här går att göra. Det går att göra. Och det går att göra nu. Och det är så här att steg ett är ju kanske att börja hemma, börja utforska och gör någonting. Och sen så kanske det kan komma en fantastiskt rolig innovativ idé på det här. Och vi vet ju behovet. Ja. Som elnätsägare så sitter ni och väntar på att någon ska... Ja, lite, vi gör grejer själva också. Så. Ja. Men vi behöver vara många här tillsammans och alla och göra många grejer. Så, att det, ja. Så vad skulle man behöva göra för att konkret börja läsa? Säg att man har en av de två mätarna hemma eller vad det nu är. Hur skulle, vad behöver man göra för att se den datan? Det beror på vilket spår du vill gå. Om du vill, om du är bekväm med att göra en liten elektronikkrets själv då kan du köpa egentligen vilken mikrokontroller som helst. Men i detta fallet så kan vi rekommendera en ESP32-kort. Billigt, ha wifi, bluetooth. Och vill man gå på the easy way så finns det färdiga kretsar att köpa på internet. Både av hobbyister och även då företag som faktiskt levererar. Och behövde man, jag vet inte, du nämnde det innan, behövde man ringa in för att få porten aktiverad? Ja, precis. Man tar reda på om man behöver ringa till kundtjänst så här, till sitt energibolag eller om man sköter det själv eller egna sidor. Vad bra, men vi tackar för dagens besök av dig, Jonas. Ja, tack för att jag fick komma, jättespännande. Ja. Mm.